På Svefa hjälper vi våra kunder att identifiera värdet och upptäcka potentialen hos våra uppdragsgivare och i deras fastigheter. Vi gör det från Malmö i söder till Luleå i norr, där vi också i mer än 20 år byggt upp en omfattande detaljkunskap om marknaden, på plats där den finns. Det är nämligen så man bäst skapar långsiktiga värden. Genom att förstå sin omgivning och att vara på plats med lokal förankring nära kunderna. Och det i sin tur har gjort att vi troligen är bäst i Sverige på det vi gör.